Det lokala förvaltningssällskapet Vibran melder om gode tider efter ett magert coronaår. Tre nyansatte och två av de bästa fonderna i Norge ger grund till optimism. Nu har vi verkligen sett att ting lösner väldigt bra. På den måten vi förvaltar pengar på så har vi sett att det har lyckats väldigt bra. Och vi har ju idag det bästa nordiska fonden av alla förvaltarna i Norge. Och då är 80 leverantörer, så det är vi otroligt stolta av. I tillägg till det så har ju kombinationsfonden vårt varit bäst då i de sista 3 och 6 och 12 månaderna. Så vi har truffat väldigt gott på den måten vi har förvaltat pengar. Som är lite sån försiktigt, nöktant och ordentligt. Vi vet liksom kan vi investera i. Det är väldigt viktigt. Vi har ju för det mesta kunder här på Haugalandet och vi förvaltar väl cirka 600 miljoner kronor och det är en ökning på cirka 200 miljoner bara i år. Vi har fått väldigt mycket check-in nya kunder och vi önskar absolut alla välkommen till oss. Där får de i alla fall en lokal uppföljning för de som ska placera pengar. Vad tror du är grunden till att det snur nu? Jag tror det att vi har fokuserat mycket på den typ av förvaltning som vill dra nytta av en genåpning. Att folk inte spar både råvaruindustri och den typen ting. Och att det vill fortsätta och vidare framöver det med överbevist om. Med effektiv negativ ränta på bankinskudd är det stadig fler som får ögonen upp för sparing i fond. Alltså det har vi ju sett att folk inte spör alternativ. Och när de får årsrapporten sin och de har tillnämmat lik noll ränteintäkter så vill de ju se ett alternativ. Och det har vi upplevt, mycket som har tagit kontakt med oss och vi har goda alternativ för dig. Och vi tror detta vill fortsätta, lave räntor kommer att ha en period till. Och då tror jag många vill söka in mot aktiemarknaden, räntemarknaden och den typen av ting då, som man kan få bättre avkastning på kapitalen sin. Och till forskjellige typer risiko för det som är tilpassat den enkelte.